Ja, kära vänner, kära vänner, det händer ju ingenting, det är helt bra. Ja, vad ska jag säga? Fantastiskt, kan jag säga i alla fall, det är helt säkert. Det drar ihop sig. Duktiga tag. Det finns en planering. Det som sker, sker. Inte bara av en slump. Det är inga tillfälligheter bara, när. Det är omständigheter som kommer till förberedelse. I en och samma givna längdriktning av planeringen. Det är folkbildning. Det är ett folkbildningsprojekt. Grundat på en amerikansk stingoperation. Ja, globalt koordinerad. Det handlar om det moderna krigets beståndsdelar. Det handlar om informationshantering. Det handlar om ekonomi. Det handlar om en liten bit kinetisk militär verksamhet. Ja. Ja, så är det ju. Det är fantastiskt. Det är fantastiska tider. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Faktiskt. Ja. Hur kommer det att gå då? Blir det krig? Ja, jag ska inte ta det igen. Jag har tagit det, jag vet det. Många oroliga. Det måste vara så. Det måste vara så att människor upplever känslor i det här. Känslor som leder till engagemang. Och ja, då får man dra det dit hän där, så att säga, de primitiva känslornas hemvist, helt enkelt. Ja. Känslor är ju mer biokemiskt betingade. Ja. Tankar är lite mer av en elektrisk natur. Ja. Och lite sådär. Och därför kan tankar påverka känslor. Ja. Det går att vara rationell. Det går att rationalisera sina egna känslogrundande värderingar. Fråga, sätta sig själv. Och nu. Fantastiskt. Fantastiskt. Vi skriver den 29 januari. 2023. Ny vecka. Det är dags för ett måndagsljus. Ja. Och som vanligt det största av tack. Som vanligt det största av tack för gåvor på Swish och Patreon, för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Ja. Det är ju lite udda det här faktiskt, måste jag säga. Att det liksom kommer i så stora delar nu. Man hade inte tänkt, jag hade inte riktigt tänkt att det skulle bli så ända in i helvete. Mycket. Häpnadsväckande nog kanske även för mig, så verkar korruptionen vara utbredd. Inte bara i Stockholmsbyråkratin, utan snarare över hela planeten. Planeten har tagit fasta på den här bilden. De har ju det. Ja, en glob. Fyra herrar. Numera
intimt förknippade med det geopolitiska utvecklingsklimatet för svenskt vidkommande. Ja. Korruption, ja. Institutionaliserad korruption. Ja. Men om den är nog global av sin natur eller till sin natur då, är det väl kanske viktigt att man försöker så att säga motverka de stödpunkter som den djupa staten har också. Då kanske det krävs sån här koordination, ja. Ja, man vet ju inte. Den här veckan blir mer händelserik än förra veckan. Häpnadsveckan är nog alltså. Det går liksom igen hela tiden. Och nu verkar tågen ha blivit drabbade. Arlanda Express där som skulle heta Arlanda skulle byta namn till Wallenberg Airport. Men det blev väl inte så kanske det var det där. Ja, men det här verkar smitta av sig. Det kanske är pandemiskt. Det verkar ha den här som nästan alla tåg i hela Sverige. Helt plötsligt alla stationer i alla fall är påverkade av det här på något vis. Jag vet inte. Är det konstigt kanske? Jag vet inte. Mm. Men det är väl telekominfrastruktur där på något vis. Ja. Det är väl det. Det är lite informationshantering i det, va? Ja, vad säger du? Mm. Som sagt. Det är förundligt. Man fylls lite av vördnad för volymen på det här projektet alltså. Helvete alltså. Mm. Det är inte så lite. Nej, det är ju inte det. Och ekonomin där. Hur är det där egentligen? Dagens Nyheter skriver idag. En Marianne Björklund skriver. Evergrandes likvidation är toppen av ett isberg. Vad menar människan egentligen med det här? Och ja, vad innebär det här ur ett dominoeffektperspektiv egentligen? Egentligen ens. Alltså, så mycket kan vi ju säga att de här 3000 miljarderna då, det här handlar om kronor. Ja, det är en rejäl summa pengar alltså. Typ en 3 biljoner sådär. Mm. Verkar ju... Nej, förlåt, det var ju så... Det var kronorna, ja. Det där är ju undligt alltså. Men de har ju såna här obligationer, såna här bostadsbolag, har de inte det? Bostadsobligationer. Mm. Finns det någon slags sån här försäkringar? Finns det någon sån här swappar liksom? Skuggbanksystemet, är det kopplat till det? Hur stort är det då i det här sammanhanget? Vet man det? Men här vet man inte, va? Mm. Konstigt. Vad konstigt. Ja. Den kinesiska fastighetsjätten Evergrande är ett steg närmare kollaps. En domstol i Hongkong begärde på måndag bolaget i likvidation. Evergrande, som äger svenska elbilsbolaget Nevs, i toppen på ett isberg på Kinas krisande fastighetsmarknad, skriver DNs Asienkorrespondent Marianne Björklund. Det här är många medier som rapporterar det här nu. Och vad betyder det egentligen att en domstol i Hongkong begär det kinesiska fastighetsbolaget Evergrande likvidation? En likvidation innebär att bolagets ekonomi tas över av en utnämnd likvidator som försöker sälja företagets tillgångar och använda pengarna till att betala skulder. I Evergrandes fall handlar det om en enorm skuldbörda. Bolaget är världens mest skuldsatta fastighetsbolag och är skyldigt långivare över 3000 miljarder kronor alltså. Domen i Hongkong kom efter att Evergrande misslyckas med att övertyga internationella långivare om en plan på hur lånen ska omstruktureras, det vill säga delvis avskrivas och göra lite akord på dem där. Mm. Men det är ju inte så särskilt lätt eftersom de här är bokförda som tillgångar i någons balansräkning, företrädesvis skuggbanker kan det ju naturligtvis också, men det, ja, någon har ju ett tillgångsvärde här och försvinner det, då försvinner ju tillgången, då påverkar ju det så att säga bolaget. Mm.
har inte lika mycket tillgångar längre helt enkelt. Nej. Vad konstigt. Tillgångarna tycks gå upp i rök liksom. Har man vetat här tror. Har man hållit på det här? Till det här tillfället. Är det här en del i det moderna kriget? Företrädesvis den ekonomiska delen då. Ja, det är det. Det är helt jävla säkert alltså. Ja. Och Evergrande skakade då finansmarknader i hela världen redan 2021 sedan när bolaget ställde in betalningar på internationella lån. Sedan dess har hela den kinesiska fastighetsmarknaden hamnat i kris. Sektorn badar i skulder. Miljontals byggen har pausats och priserna faller. Domen föll i Hongkong. Vad innebär det för, eller vad innebär den för fastlandskina där Evergrande har sitt huvudkontor och merparten av sina tillgångar och skulder? Ja, det återstår att se. Även om Hongkong tillhör Kina så är rättssystemet där annorlunda än på fastlandet. Ja, kan det finnas med i planeringen det här? Ja, det där är tårögd leda jag torkar bort nu. Den frågan har jag ställt förr. Kan det finnas en planering? Det kan nog göra det, ja. Det kan nog göra det. Ja. Visserligen finns ett avtal om att domstolar i Kina ska kunna erkänna en likvidator som tillsätts i Hongkong, men hittills har kinesiska domstolar bara godkänt en sån förfrågan 5 gånger. Vad gäller Evergrande har kommunistpartiet intresse av att hålla bolaget vid liv. Hur är det med det där kommunistpartiet? CCP. Är det djupa staten det i Kina? Är det Xi Jinping, han förstod inte att det fanns djupa stat i Kina. Kan det vara så? Ja, det gjorde han nog faktiskt. Han är med på den här bilden. Vi anade nog redan då att det var så faktiskt. Ja. Det där är ju konstigt alltså. Jättekonstigt. Ja. Och Evergrande har tiotusentals kunder som köpt fastigheter på prospekt och väntar på att byggen av det de har betalat för ska färdigställas. Ja. Arga köpare har redan protesterat mot att det är att jag varken får pengarna tillbaka eller det är lägenheter det är köpt. Den typen av missnöje vill kommunistpartiet undvika. Vad sa inte han Xi Jinping någonting här om veckan? Det gjorde han va? Bostäder ska man bo i va? Inte användas som spekulationsobjekt. Men så var det. Om man nu har spekulerat i bostäder. Om man till exempel är skriven någon annanstans och sådär, kanske det rent av har flera sådana här. Då är det nog närmast att se som spekulation, men då kanske man får liksom finna sig i att det inte är en given prisökning det här. Alltså, det måste finnas en risk i bakändan. Ja, det kostar någonting att köpa den här lotten alltså. Ja. Och kostnaden kommer, och det var nitlott alltså. Den kommer realiseras här. Påminner nästan lite grann om den svenska bolånemarknaden på något vis. Undrar om det var Xi Jinping som kom på det här, hela marknaden, alltså, eller själva upplägget. Kina har ju aldrig varit sådär kolonialiserat. Nej. Aldrig. Eller? Ja, kanske det har varit, ja. Ja. Konstigt alltså. Ja. Och jättemärkligt alltså. Ja.
Och då säger man så här att därför kommer likvidatorn troligen tvingas börja med att ta över Evergrandes tillgångar utanför Kina. Det nämns det alltså. Mm. Finns det kanske inblandat i andra bolagintressen? Jag köpte vindkraft. Man vet ju inte. Nej. Man gör inte det. Jaha, vad betyder fastighetsmarknaden för kinesisk ekonomi? Ja, om eftersom de har samma system så kan man väl säga det. Hyfsat betydande. Mycket alltså. Fastighetsmarknaden växte med hjälp av billiga lån i raketfart och står nu för en fjärdedel av kinesisk ekonomi. En sak man kan tänka på i det här, det är faktiskt det att varken Kina som land eller husen som är byggda kommer att rasa bara som en konsekvens av att den finansiella sektorn drabbas av det här. Det kanske man ska minnas nu alltså. Mm. Så är det ju. Jag tror de vet det faktiskt. Men som sagt. Ja. Bolagen lånade och sålde och byggde en evig spiral. Men nu håller bubblan på att spricka. Det, vad kommer det egentligen? Ja, men det skulle ni aldrig göra i Sverige. Det är inte därför den här artikeln finns alltså. Det började med att regeringen ansåg att bolagens skuldsättning var ohållbar. Striktare regler infördes, typ lånetak kanske och såna grejer då, för att minska överbelåningen. Det sammanföll med pandemins ekonomiska svacka och satte företagen i en ond cirkel för att minska, ja, för att minska sina skulder. Sålde de fastigheter till rabatterat pris. Ekvationen gick inte ihop och nu har de problem att betala räntan på skulderna. Jag vet inte, det känns lite förmätet av mig att börja snacka om skuldmättnad, men Är inte det lite konstigt egentligen att än i denna jävla dag vi befinner oss nu? Så är det en liten folkrörelse eller vad man ska kalla det för. Ja. Sen är det inte någonstans på hela jorden. Ja, antingen är vi ju ni i allmänhet och jag i synnerhet alltså. Helt jävla väckas i ballet. Mm. Eller så är det något annat. Jag vet inte vilket, jag är osäker. Ja. Fastigheten har dessutom betraktats som en trygg sparform. Men nu faller priserna och hundratusentals har köpt lägenheter som väntar på att byggas färdigt. Krisen påverkar dessutom leverantörer av cement, arkitekter och byggjobbare. Samtidigt är den kinesiska finansmarknaden skakig och krisande fastighetsbolag bidrar till osäkerheten. Ja, man kan väl säga att fastighetsmarknaden är på något vis fundamental i de här sammanhangen, i det här ekonomiska systemet. Ja. Slår man mot den fasta egendomen alltså. Det blir ju som det blir. Och det låter inte vänta på sig. Bråttom, bråttom, bråttom. Ja. Det är speciellt. Ja. På måndag stoppades alltså handeln i Evergrandes aktier på Hongkongbörsen efter ett inledande ras på blygsamma 20%. Ja. Och varför ska någon i Sverige bry sig om ett kinesiskt fastighetsbolag? Av flera skäl då. Här finns en direkt svensk koppling. Evergrande äger det svenska elbilsbolaget Nevs. Ett ägande som varit ödesdigert för Nevs. I mars förra året varslade bolaget 320-340 anställda och la verksamheten i träd eftersom Evergrande inte hade råd att driva verksamheten vidare. Men en fastighetskris i världens näst största ekonomi påverkar också på ett större plan, eller ur ett större perspektiv, kanske ett bättre val av ord. Kina har tidigare varit drivande i den globala tillväxten. En trögare utveckling där kan också leda till sämre ekonomi globalt och i Sverige.
Men jag tror att de här smittoeffekterna, alltså dominoeffekterna, jag tror att de är lätta underskattade, för skuggbanksystemets reglering, den är, ja, den är ungefär som svensk lagstiftning mot familjen Wallenbergs förehavande under 1900-talet, skulle jag vilja påstå. Ja, med ja, visst, frågetecken på sista decenniet där. Ja. Vi vet ju inte, det kanske till och med två senaste, ja, sista. Ja, det vet ju inte vi, men det låter ju. Men som sagt, skuldmättnad är ingen faktor i det här, och den är inte ovillkorlig heller. Nej, den kan man välja om man vill ha det inte. Tillväxtkravet, det är vad det är liksom. Ja. Och den påminner lite grann om den ackumulerade räntekostnadstillväxten faktiskt. Mm, det gör ju det. Mm. Jaha, och Vladimir Putin verkar missnöjd alltså. Och ja, han har, ja, ser en störande trend alltså, när utgången av Nürnberg-rättegången blir liksom omgjort lite grann, kan man säga. Vissa länder inte bara skriver om historien. Och de här nynazisterna, de hyllar den här ideologin och metoden som Hitler begagnas av. Fast det där är ju lite så där kanske. Hur var det egentligen med den här hitlerismen? Hur var det med Hitler? Och hade han finansiärer? Ja. Hade han. Och tänk att Göring och Ludendorff sökte asyl, ska vi säga det? I Sverige. Det var ju konstigt. Det var ju jättekonstigt. Hur det kunde bli så. Ludendorff, var inte han pigg på de här borstprodukterna? Jag tror han var pigg mest på senapsgasen. Ja, det reser ju i alla fall frågan hur... Nej, man hade ju inte artilleri på den tiden där. Jo, det hade de, ja. Men artilleri, det är så det jävla hundra att skjuta gas med då. Och man kan ju inte skjuta i motvind, det fattar alla liksom. Det blir jävligt dåligt på slutet, det vill säga. Men, ja. Det verkar vara riskfyllt. Hur gjorde man då? Ja, hur gjorde man då? Man kanske slängde dem där med flygplan, man vet ju inte. Flygaresset. Kanske det, kanske. Ja, så kan det ha varit. Det talas inte så mycket om det. Bosch. Han var ju pigg i gas också. Hur var det där? Bosch-affären. Hade det med någonting att göra? Ja. Ja. Hela världen fick veta att det var. Ja. På ett sätt. Men hur var det så då? Med avseende på hur utvecklingen senare förlöpt och var vi kom att hamna fram till idag. Det kan ha varit på något annat sätt, tror jag. Ja, det vet man ju inte. Nej. Och ja, domstol i händerna på utpekade nätverkskriminella gäller då domstol i Södertälje. Det är klart att finns det grogrund så? Fastighetsansvarig heter Plejel. Fast en Agneta Plejel. Ja. Gjorde ju det. Alexandra Kollontaj. Gamla strukturer går igen. Hon kanske hade kännedom om saker. Kanske lite grann som hon, den där Annika Billström. Ja. Hon som lånade ut Stockholm vattens pengar utan säkerhet. Och Mats Hult blev ju så arg. För det var till sin son som Annika lånade ut pengarna. Och då sa hon att hon blev så jävla trött på 1932 års strukturer.
Sen var det klart med det lilla helgonet. Det är ju konstigt. Ja, bakom kulisserna. Ja, det kan man verkligen fråga sig vad det här är för någonting. Alltså. Ja. Det är väldigt konstigt att det kommer liksom igen. Det vill liksom inte ge sig på något vis. Alltså. Det är ju konstigt. Ja, man undrar ju nästan liksom, kan det verkligen vara så här illa? Överallt. Ja, det kanske det kan. Det kanske kan det, alltså. Har det varit så här alltid? Fanns det aldrig någon tid då liksom allting var frid och fröjd och jättebra och det här? Jag vet inte. Märkligt, märkligt, alltså. Ja. Udda, måste jag säga, att jag tycker att det ändå. Det kan i stort sett inte ha funnits några hedliga människor, eller så att säga rättskaffens människor, i de här sammanhangen. Nej. Det är helt omöjligt. För då hade någon slagit larm. Man släppte inte upp någon helt enkelt. Och de har ju haft en stund på sig då. Ådalen, vad gick det ut på? Det var ju rätt nära 32 års strukturer i tid i alla fall. 32-årsstrukturen kan man väl säga, det var någonting som uppstod där då. Eller som fanns, men som togs i verkställighet på något vis. Det var väl någonting med Ivar Kryger. Det hade med världsekonomin att göra då, ja. Visst, vad hette han där? Felix Sommar, ja. Just det, så hette han. Var tre saker. Återigen. Jag tror inte jag sitter och säger det här. Jag har sagt det så många gånger, så jag vet inte. Var guld kopplingen till pundet. Det var Krygers tändsticksimperium och det var reformationen av det tyska banksystemet, just det. Och då hade man ju infört någonting 31 också, var det inte så? Och jag tror det. Bank of International Settlements, ja. Nürnberg. Hermann Schmitz anstiftan till världskrig. 4 år. Ganska billigt kanske. Ganska billigt. Det kan man ju också tänka på. Kalla kriget. Sovjetunion. Grundad på ryska revolution. Byggnationen där runt Lidingö. Ja. Fram till idag då. Ja. Och ja, sen 1988 har det inte funnits någon övning större än den här Steadfast Defender som har dragit igång, alltså som är igång. Och ja, västra militärkrafterna ska hålla på till maj då i 24. Vilken timing. Eller hur? Ser ut som man trummar upp nu ordentligt, alltså. Ja, det gör. Samtidigt drar det på i USA. Det gör ju det. Eller? Ja. Det verkar vara något med Texas. Tecknen på väggen. Det vill säga bilderna på slagskeppen och kryssarna. Vad säger de då? Ja, varje sån här bild som lägger upp så slår man den här, ja, landskapet, höll jag på att säga. Hade varit Sverige kanske landskapsjagare, men nej, nej, okej. Så finns det någon händelse så kan man titta där. Och, en roll kanske som en båt har spelat. Ja. Arizona var ju en riktig teaterbåt. De var ju faktiskt aldrig i stridens. Nej. Konstigt. Tänk om man har gjort så fräckt, alltså. Så att det är New Jersey,
Aj, wow. Hon bara håller upp opinionsbildningsmarschriktningen. Arizona alltså. Visar hur illa det kan vara. Men det är nog inte där det blir värst. Nej. Men först går hon lika förbannat. Ja, och från rysk sida, eller ja, Maria Sakarovas sida i alla fall då, så det här är en provocerande verksamhet till sin natur, och den skapar risker för militära incidenter, och det kanske man vill belysa då för människor som ska förstå att det kan vara allvar också. Men nu var det ju det där med backup channels. Det var det där med some of all fears. Det var det där med Vinciro. Ja, Nessun Dorma. Ingen ska sova. Alla ska vakna. Ja, det är ju konstigt det här alltså. Ja, eller så är det ju inte det alltså. Faktiskt. Ja. Faktiskt. Ja. Och den är alltså igång redan nu. Så är det ju. Riksbanken, de höga prästernas monetära tempel alltså. De har ju sitt mantra, inflationen måste ner. Ja, den har varit för högt, så hög, säger de. Fast det där med vad inflation är för någonting, det går ju bara hem hos amerikaner och på andra ställen. Så här börjar ju folk faktiskt lägga ner den där skiten. Prishöjning heter prishöjning. Det heter inget annat. En ny rapport varnar Nordea för att inflationen riskerar att sjunka för mycket. Det här ökar chanserna för att Riksbanken sänker räntan, säger Torbjörn Isaksson, chefsanalytiker på Nordea. Ja, det är ju konstigt. Vad kan han mena? Kanske det är... Ja, blir för lite? Blir det brist på pengar kanske i realekonomin? Stagnation? Det finns ingen bärkraft för nya lån alltså. Ränteförsörjningsförmågan är för liten. Räntekostnadstillväxten räcker inte. Den blir för hög helt enkelt. Jättekonstigt. Ja. Realekonomisk tillväxt verkar inte så lätt att skapa. Går inte med skuggbanksystem till nu då? Kan man inte bara göra ett nytt liksom? Nej, det kan man nog inte. Och att slå om det här från en dag till en annan till ett helt nytt system och sådär. Det kanske blir svårt alltså. Trovärdighetsmässigt. Ja. Nu är det definitivt inte tid för det i alla fall. Nej. Och ja. Joe Biden, han får för sig att han ska slå till mot USAs sydstater. Och nu ska inte de få exportera flytande naturgas alltså. Ja. Och de måste studera leveransernas inverkan på USAs energisäkerhet alltså. Ja, konstigt alltså. Det är drabbat Texas igen då. Ja, det är ju väldigt speciellt alltså. Det får man säga. Kan det vara planerat det här? Han lyckas ju med konststycket att varje gång göra det som är sämst för den djupa staten. Är inte det fantastiskt? Och hade Donald Trump gjort det där, då hade det blivit ett jävla liv istället alltså. Ja. Men nu sitter de med rodret. Det är de som är manöverofficer för skutan. Så det går inte att skylla på Donald Trump. Nej. Så är det ju. Ingen kan klaga på honom.
Ja, och hur stor är Texas ekonomi egentligen? Och det ligger faktiskt på 10 topplistan över världens största ekonomier. Och tvåa efter Kalifornien i USA då. Ja, så det är ingen liten apparat där. Det är 9,1% av hela den amerikanska ekonomin alltså. Och det växer snabbare än genomsnittet i USA också. 100 av de 1000 största företagen ligger där alltså. AT&T och ExxonMobil och Dell och sådär. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Hur kan det här bli egentligen? Kan det vara planerat? Ser man skjutbon från höften bara? Chansar? Eller gör de inte det? De kanske inte gör det nu. Ja. Och den här krisen vid gränsen där. Märkligt. Det är ju som en invasion och ja. Och ja, människor tycker att Ryssland och Kina är diktaturer. Ja. Det är konstigt alltså. Hur kan man med uppsåt jävla så mycket som möjligt med befolkningen? Det verkar ju vara tanken hos underlivsporslinet onekligen. Det är ju konstigt alltså. Men det är nog inte planerat. Det är det ju inte. Ja. Fantastiskt alltså. Mycket märkligt. Vem jobbar våra politiker för? Ja, det kan man fråga sig. Det verkar ju inte vara befolkningen i alla fall. Det kan man ju inte säga. Nej. Så då är det väl någon annan då? Ja. Andra omgången i presidentvalet i Finland hålls den 11 februari. Och eftersom ingen av kandidaterna fick ens hälften av rösterna i den första omgången. Ja. Och vilka var det här då? Det var den här gamla fina figuren Alexander Stubb då. Ja, det är ju liksom en atlantintegrationist av rang. Ja. Och läser man det här då så, ja. Han är anhängare av landets medlemskap i NATO, står för Finlands euroatlantiska val och samarbete med USA. Stubb kräver att man vägrar fullständiga diplomatiska förbindelser med Ryssland tills dess att landet drar tillbaka sina trupper från de ockuperade områdena. Han ifrågasatte om Finland som OSSE-ordförande 2025 skulle kunna förmedla en fredlig lösning. Om det finns en chans till fred i Ukraina. Och sen har vi då Pekka Haavisto. Han kandiderar som en oberoende kandidat med stöd av Miljöpartiet. Om han vinner kan han bli Finlands första gröna president. Haavisto anser att tillströmningen av migranter från tredje länder vid finska gränsövergångar är en organiserad rysk operation. Och uppmuntrar till att hålla gränsen stängd så länge det behövs. Under valkampanjen förespråkade båda kandidaterna en fortsättning av den antiryska kursen och stöd till Ukraina. Samtidigt uttryckte båda att de var beredda att inleda dialog med Ryssland och förbättra relationerna under vissa förutsättningar. Ja, president Vladimir Putin sa i samband med Finlands anslutning till NATO att den avvisade av den traditionella att dess avvisande av den traditionella neutralitetspolitiken och landets inträde i alliansen var ett misstag eftersom det inte fanns några hot mot dess säkerhet. Hur ser den finska konstitutionen ut i det här egentligen? Är det säker på att vad händer om det inte blir, kan det bli oavgjort eller hur kan det bli? Kan det bli nyval eller på hur är det där egentligen, den konstitutionella grunden? Kan det spela en roll i det här så? Vi har ju varit lite inne på det där när det gäller Sveriges förhållande till
sin icke-existerande konstitution, de här konstiga grundlagarna och regeringsformen. Ja, femte kapitlet där, ja. Mm. Det är märkligt. Mm. Och den här propositionen 74 nu också. Och Finlands sak är för det vår sak. På något märkligt vis. Kan någon ha tänkt på de här? Kan han vara förberedd kanske? Ja, men jag vet ju inte riktigt det. Men man kanske kan leta lite i det här rätt gedigna informationsmaterialet som finns tillgängligt på nätet. Ja. Så kanske det bringar klarhet. Man vet ju inte. Ja. Och som sagt, vad tycker Donald Trump om NATO? Och varför? Ja, det får man nog ställa sig frågan till. Och Konkurrensverket har skärper upphandlingstillsynen. Hur kommer det sig nu? Man får göra som Kajsa Varg naturligtvis, man får ta vad man har, men ja. Och under övergångsperiod så, men frågan är vad det blir av det här. Alltså. Ja. Vad kan det bli av det här? Det måste man fråga sig. Och i USA konstaterar man att Nikki Haleys kampanjmakare eller bidragsgivare där, det är samma lirare som den här domaren då. Det är konstigt alltså. Men är det någonting som hindrar att Nikki Haley har lurat honom lite? Birdbrain. Verkar inte det lite översignalering? Ja, jag vet inte. Är han så praktvulgär? Behöver han vara det? Han är inte kallare än så alltså. Man vet ju inte det, men känner inte honom så. Men det verkar vara ett dyrt projekt om inte annat att hålla på med. Det borde för honom och för de som möjligen presumtivt, hypotetiskt, kan finnas bakom också. Men han tänkte inte på sådana detaljer. Nej, rätt vad det är för bara ett spel och sen bara skiter det så alltihopa. Låter lite som svenska medier i övrigt skulle man kunna säga i så fall. Ja. Och hemlig EU-plan, hot om att sabotera Ungers ekonomi för att få till Ukrainas stöd. Och EU kommer att sabotera Ungers ekonomi om landet fortsätter att blockera ett nytt stödpaket i Ukraina under veckans toppmöte i ministerrådet. Det visar hemliga dokument som Financial Times har tagit del av. Tänk att de läckte de där dokumenten då. Ja. Av dokument framgår att Bryssel planerar att permanent stoppa EU-stöd till Ungern om inte premiärminister Viktor Orbán går med på att släppa fram stödpaketet på torsdag. Syftet är att skrämma marknaden, utlösa massförsäljning av landets valuta och öka landets lånekostnader. Financial Times beskriver EU-draget som en betydande upptrappning i konflikten mellan unionen och det mest ryssvänliga medlemslandet. Enligt tre EU-källor ställer sig många länder bakom förslaget. Ungerns EU-minister Janos Boka, eller Böka kanske, Boka, säger till tidningen att man inte var medveten om hotet. Men att landet inte planerar att falla för trycket. Jag tycker det låter som det trappas upp. Jag tycker det här måste ha någon bäring på den här NATO-grejen. Eller är det fel att räkna så eller tänka så kanske? Jag vet inte. Kanske. Ja. Ja, man vet ju inte. Ja, det är speciellt i alla fall. Det får man väl säga. Och det verkar som att det kommer en båt, skepp kommer lastet alltså. USS Atlanta.
Din kryssare. Atlanta. Ja, vad kan det vara för någonting då, tror jag? Vad vill de säga? Vad kommer hända? Ja. Finns det någonting där? Den där kyrkan som rasar också konstigt. Eller hur? Mm. 638 gick Mayflower. Klockan som snoddes i Bromma där, det var också 638. 1640 byggdes första kyrkan och platsen där den här nu rasade den andra. Ja. Vet inte. Konstigt. New Sweden och sånt. Det där var New England. Mm. Det var ju krig där mellan fransmän, svenskar och britter. Mm. Det var ju det. Det var ju det. Mm. Ja. Och sen kommer det upp en italiensk båt och ett fartyg. Det är ett slagskepp däremot. Och hon heter Andrea Doria. Hon seglar till Malta. Ja. Det är ju konstigt. Malta, där har vi många spelbolag, svenska. Betsson och sådär. Du vet, de är ju i Europa och sådär. Nere. Andrea Doria, vad var det för någonting? Det var också en båt. En senare båt faktiskt. Italiens, vad kan man säga, första stora enande symbol. I alla fall en av de första. Efter andra världskriget. Mm. Den gick det inte så bra för. Nej, det gjorde inte det. Konstigt. Mm. Den hette alltså också Andrea Doria. De sitter bara och skickar upp de här bilderna utan att det finns inga kopplingar. Sådär. Det bara ser ut som det gör det. Och, de har inte kollat. Nej, jag vet ju inte det. Alltså. På tal om det ena och det andra så står det så här nu i Valköpingstidningen att slumpen som gjorde Paasikivi till expert, då slutar han alltså. Ja. Och det berodde på att han såg så prydlig ut, sa hans chef alltså. Ja. Det verkar inte bygga på någon övrig sån här jättestor expertis i den meningen. Nej. Hur kan jag säga så då? Ja, det kan jag göra hur lätt som helst alltså. Han är ingen bra baddare på masskommunikation på det viset alltså. Så det är han ju inte. Men skitsamma då. Det där med informationshantering. Men ekonomin i alla fall. Möjligheten, eller ska vi säga chansen till att Joakim Paasikivi är jättebra på monetär mekanik. Ja, vi kan väl säga så här. Jag känner ett otal individer som har verkat högre upp i regionerna och deras medvetenhet om de delarna lämnar en del övrigt och önskar om, jag säger. Ja. Banker har en roll att spela i samhället. Det är det nog faktiskt. Mm. Men man glömmer den delen av militära utbildningar. Mm. Det är ju konstigt. Mm. Ja. Och ja, frågan är vad han gör då, om han gör det där på med vilken typ av medvetenhet han har, kort sagt, i det här sammanhanget. Det kan vi ju lämna upp till en var att bedöma sådär, men ja. Och, men å andra sidan kan man säga så här, han fyller sin roll väl för att underhålla det här folkbildningsprojektets moment. Så är det ju också. Och nu är det naturligtvis full fart i USA efter den här 3 amerikanska soldater har dödats i en drönarattack i Jordanien alltså. Och jag vet inte hur man ska liksom, jag tror jag har sagt det kanske en miljon gånger eller sådär, att ja, Lindsey Graham där då och några till då, de kräver ju liksom att man ska, ja, för all del också Nikki Haley brukar ju vara pigg i de här sammanhangen. Mm. Men och Lindsey Graham, man kräver ju nu att man ska atombomba Iran till stenåldern. Eller hur han nu vräker ur sig liksom. Mm.
Ja, tänk att han ändå militärdomar och sådana grejer. Men verkar inte det jävligt opraktiskt att det ska vara någon form av rättvisepatos och rättsliga grunder ska ha full verkan och sådana grejer. Ja. Mm. Hålla på så där. Ja. Ja, jag vet inte, men folk har inte så lätt att se det där alltså, utan han är en krigshök alltså. Mm. Han är inte alls en politisk spelare i de här sammanhangen. Mm. Och jag skulle bli mest förvånad tror jag om inte Lindsey Graham handlar på den här Garden of Heroes. Mm. Det skulle jag säga. Jag tror Nikki Haley kommer dit också. Ja. Som sagt, USS Arizona 1934. Hon stävar på så skummet yr alltså. Mm. Bild från de här ja, Ships of the World. Speciellt alltså. Mm. Eller tugga fradga som en rabiesmittad hund. Men rätt snygg att måla av. Frankrönningar, det är sant alltså. Det är sådär. Och det här med Paasikiv och hans farfars far i Aftonbladet där höll Ryssland borta. Jag vet inte hur menar han där. Hur gick det i det finska vinterkriget egentligen? Ja, alltså så mycket står väl klart att Mannerheim och Hitler hade umgänge och att ja, att mannen hemma hade umgänge med familjen Wallenberg, det tror jag har framgått också där va. Mm. Ja. Ett av Gertrud. Ja. Mm. Ja, Paasikivis farfar, ja. Mm. Höll borta från vad liksom? Ja, höll borta från vad? Det är ju en sån grej som man faktiskt undrar över. Man tycker ju liksom att vann finnarna det där kriget? Eller hur var det där egentligen? Vad ledde de här stridigheterna till egentligen? Vilka överenskommelser blev det av det där? Hur ser de överenskommelserna ut idag i förhållande till det finska NATO-inträdet till exempel? Mm. Just det. Hur är den här konstitutionen egentligen i Finland? Ja, det är alltså rättsligt sett så måste den ju vara ja, helt klanderfri eftersom Finland sak är vår. Ja, man vet ju inte liksom. Ja, ja. Ja. Ja, speciellt. Sista rättegångsdagen för Johan Floderus i Iran har ju nu passerat. Eller om det var idag kanske. Igår var det va? Och åklagaren vill ha dödsstraff i Iran. Ja. Hur var det med den här iranien som dömdes här i Sverige? Är det inte läge för någon kingsa för kingsa där? Mm. Nej, kanske inte ska vara det. Jag tycker inte man ska förvänta sig så mycket av det här med avseende på hur Sverige betedde sig i den meningen. Mm. Ja. Mm. Som sagt, rättssystemen, ja. Mm. Vem har de gynnat? Hur har det blivit? Har färre, eller allt färre, blivit allt rikare på allt fler människors bekostnad? Eller har de inte blivit det? Det är ju svårt att veta. Ja. Det där är ju inte så lätt alltså. Det är det inte. Mm. Och just jag sa att jag, det kanske Conny, men Conny skulle jobba, sa han. Jag tror inte på honom, han ljuger bara. Så det tror jag han gör. Hur på honom nu? Mm.
faktiskt. För jag såg han glänste runt här på vernissage liksom. Ja. Men alltså, en del saker det som, okej, vernissage och tatueringar så kan man hålla med om. Men det där med ornitologiska, det är fan konstigt alltså. Han ser man inte ut som någon urtypen för en ornitolog liksom. Det kan man inte säga i alla fall. Ja, ja. Ja, världsordningen går mot kollaps. Ja. Det, vad kan det bero på, tror ni? Kan det vara så att den politiska teatern spelas upp för att dölja det valutafinansiella systemets haveri? Alltså? Ja, men nu är så att säga problemformuleringsinitiativ, det är knyckt liksom. Det gamla narrativet, det gäller inte längre, utan nu är det andra skeppare och liksom, ja. Ja, de kan ha en sån här rodtelegraf liksom. Mm. Och de där nere, de visste liksom, de hade navigationsutrustning också. Ja. De tror att de kan någonstans, det gör de inte. Ja. Kan vara så faktiskt. Med årsskiftet kommer en våg av analyser som förebådar ett år av globala kriser, krig och konflikter. Världen befinner sig i uppror. Världsordningen går mot en kollaps. Alltså, det är ju ganska dramatiskt formulerat, måste man ju säga. I Frankrike hörs sociologen Emmanuel Todd, som blev berömd på tidigt förutse Sovjetunionens sammanbrott. Ja, eftersom du har planerat så kan inte det ha varit så svårt heller. Nej, om man hade bara lite ingångsvärden. Han har i dagarna hur som helst i alla fall kommit med en analys av hur västvärlden förlorar sin hegemoni. La défaite de l'Occident. Den libanesiske författaren Amin Malouf, som sedan i höstas är ständig sekreterare i Franska akademin, publicerar en historisk översikt över hur västvärlden utmanas av sina fiender, främst Ryssland och Kina. För att vinna kraftmätningen måste väst börja med att förstå hur man gått vilse i labyrinten Labyrinth des Garées. I Tyskland har den förträffliga tidskriften Internationale Politik valt samma tema för årets första utgåva, globala rivaler, kopplat till frågan om vem som behärskar morgondagens värld. Den tyngsta artikeln sätter fokus på USAs roll i världen och framtiden för den amerikanska demokratin efter presidentvalet den 5 oktober i år. Författaren Konstans Stelzenmüller påstår att Donald Trump och hans anhängare har Ungerns Viktor Orbán som förebild. I liberal demokrati utan politisk pluralism och vit rasism. Ja, vad ska man säga inför det? Det behöver inte säga så mycket egentligen, men det var ju bra att han sa så blir saker och ting tydliga i alla fall. Ja. För Europa skulle ett sånt regimskifte i USA innebära krav på att förvandla retoriken om ett geopolitiskt EU till hård verklighet. Det kräver både nya pengar och ny mentalitet i EUs ledarskap, och eftersom man med, vad ska man säga, mycket, mycket samvetsgrann noggrannhet alltså, har odlat det här och eliminerar det naturliga ledarskapet alltså, ifrån alla strukturer. Ja, annars hade det inte varit så korrumperat enkelt. Nej, naturligt ledarskap eller naturliga ledarskap diskriminerar inte på det viset. Nej, det gör det inte, utan det gör det bästa för det allmänna på lång sikt. Mm. Det är så. Det blir lite av altruism versus... Ja, egoism. Mm. Det är ju konstigt alltså. Och det kanske man ska ta fasta lite på det här med ego. Ego. Självisk självet. Mm. Om man tar sådana här yin och yang-brickor, kan vi säga.
Vi tar sådana platta brickor med yin och yang. Och ja, sen är det ju en våg. Och sen är det en vit punkt och en svart punkt då. I respektive kontrafält då. Mm. Då kan man se det där som ja, självets roll i den ena färgen då, den svarta kan vi säga för enkelt, så egot. Mm. Men när den stora delen av det krymper, då det växer, då krymper den andra delen och vice versa. Mm. Och sen de här brickorna, då blir det som en lång rad, då blir det som en lång stång då, eller vad man ska kalla det för. Ja. Och varje sån bricka är en ögonblicksbild av individens sammansättning, känsligt kan man säga då. Mm. Och därför man kan säga att självet är alltså ögonblicksbilden av själen över tid alltså. Mm. Och tiden är längden på den här kroppen då. Det kan man tänka på nu. Mm. Så det blir egoism mot altruism i det här. Mm. För vi behöver också egot inom självet. Mm. Annars överlever vi inte som biologiska individer. Det kan man ju tänka på. Så den behövs. Men sen, hur mycket behövs det? Mm. Hur mycket hjärntvättad kosmetika behöver vi egentligen? Ja, vi behöver de primära behoven. Men samtidigt så kan man ju inte hemfalla till de primära behoven. För då tar ju de utrymmen av allt annat liksom. Mm. Det kan man säga. Mm. Och ju mer människor i allmänhet utvecklas, desto mer kultiverad blir alltså den allmänna utvecklingen då. Alltså då har det många sådana här kroppar med brickor i så här då, eller bilder då kan vi säga. Mm. Det är lite så där och tro att det här ska kunna ta någon annan väg faktiskt. Det kommer inte att gå att ta någon annan väg. Det är helt säkert. Helt säkert är det så. Människan måste utvecklas, måste ta ett steg från att vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli filosofiskt idealistiskt orienterad. Så vi måste ha en högre strävan. Och då är det ju också så här att, jag kan ta det först och sist också då, det här med religionen. Ingen vettig människa tror ju liksom att kristendomen är sådär jättebra efter arianska krigen och 325 med Konstantin och Athanasius. Då får man ju vara lite halvt slö i skallen alltså om man tror det. Det är ett maktverktyg, punkt slut alltså. Men saken är väl den också att det gäller väl andra religioner, eller menar att de är fria från den typen av defekter eller vad man ska säga. Man skulle kunna säga så här, det skulle nog vara ganska enkelt att be AI skriva en sån här handbok. En beteendevetenskaplig handbok för samhällets långsiktiga hållbara utveckling ur ett altruistiskt, men det klarar den av hur lätt som helst. Och så kan man slå ihop de här tre världsreligionerna då. Eller fyra, eller hur många nu vi kallar att det finns. Mm. Det är ju lite så alltså. Men för enkelhetens skull så verkar det ju vara nu, för att inte ska behöva ta allt för stora steg för snabbt här. Mm. Så verkar det ändå vara så att man håller lite på kristendomen här nu. Mm. Men är särskiljande, det vet jag inte. Är det etniska och, men alltså, kom igen nu. Mm. Raser. Mm. Ja, biologin gör uppenbarligen ingen skillnad eftersom det föreligger fortplantningskompatibilitet. Så kan man säga. Den skiter ju, naturen skiter en del saker i alla fall. Mm. Det är det. Men klart att egyptiska nakenhundar. Jag känner en sån. Mm. Tal om det liksom. Ja. Ja.
Ja, precis. Ny mentalitet i USAs ledarskap. Ja, precis. En liten utvik där. Alltså. Den tyske statsvetaren Herfried Münkler svarar för en utomordentligt djup och perspektivrik analys av det globala dagsläget i en mycket omfattande skrift Welt in Aufruhr. Det är en bästsäljande bok trots att den tungt akademisk... trots dess tunga akademiska format borde avskräcka många läsare. Vem orkar läsa 525 sidor varav 75 i tätt skrivna litteraturhänvisningar? Lägg där till en rad idéhistoriska stickspår som tar sats i små essäer om Thukydides, Machiavelli och Clausewitz. Carl Schmitt med flera för att komma dit den aktuella analysen och av världsläget. Icke desto mindre blir den tålmodig läsaren till slut belönad med några mycket insiktsfulla pregnanta observationer. Professor Münkler betraktar dagsläget som en instabil övergångsfas efter det att USA övergivit sin position som ledande makten i världen. Den övergavs redan under president Obama som uppmanade Europa att ta över ansvaret för sin egen säkerhet. Slutpunkten för den amerikanska hegemonin sätter Münkler vid uttåget ur Afghanistan 21 efter 20 års fåfänga försök att till höga kostnader modernisera landet. Måste vara ett veritabelt geni den här Münkler alltså. Den djupa staten finns inte. Det militärindustriella komplexet har inte tjänat massa pengar. Och de här ja, militärindustriella komplexet överhuvudtaget alltså tjänar mycket pengar på det tror jag. Ja. Legoknäckt företag. Det var inga enskilda vinstmaximeringsintressen som drog det här. Nej. Men han, är det spelar han dum i huvudet eller? Ja, det kan man ju fråga sig. Mm. Ja, jag vet inte. Donald Trump, han gapar och skriker allt vad han kan om den djupa staten hela varenda dag nu tycker jag. Och fetnitar dem där med 10 olika. Ja, så, men det verkar vara olika världar på något vis. Ja. Med USAs reträtt ser Münkler också kollapsen som förhoppningen om en liberal, legalt, institutionellt reglerad världsordning men med växande demokratiska friheter och respekt för mänskliga rättigheter. Alltså. Ja, kollapsen för det alltså. Ja, vad tråkigt. För det här har ju varit jättebra alltså. Istället kommer djungens lag som bygger på den starkes rätt. Ur den följer krav på revision av den tidigare ordningens gränser och principer. Putins överfall på Ukraina den 24 februari 2022 framstår som det tydligaste exemplet på denna aggressiva revisionism. Den föregicks av flera smygande etapper som västvärlden nonchalerade. Som Georgien 2008 och Krim 2014. Man kan också se Putins aggression som preventiv krig för att förhindra en demokratisk utveckling av Ryssland. Münkler påpekar att Putins Ryssland inte är den enda makten med revisionistiska ambitioner i Europa. Särskilt Erdogans Turkiet. Ja, odlar AKP-partiet neo-osmanska drömmar. Det väcker frågor om hur Europa ska bemöta sådana ambitioner. Försöken att tämja Putins Ryssland med ökad handel misslyckades ju så fatalt att Tyskland till slut tvingades till en grundläggande omprövning. Sajten vände. Ja. Alternativet heter militär avskräckning. Ja. Kärnvapen i Tyskland börjar man ju flåsa om i korridorerna här. Minns vad Donald Trump sa, vi måste rösta upp vår kärnvapennational tills dess och så vidare. Mm. Även Münkler förespråkar att EU utvecklas till en geopolitiskt trovärdig aktör. I synnerhet om USA försvagar kopplingarna till Europa. Trovärdigheten kräver bland annat att EU bygger upp en egen förmåga att svara för sin egen säkerhet. En nyckelfråga blir hur EU förhåller sig till en växande rivalitet mellan USA och Kina. Ja, då har man både Donald Trump, man har Xi Jinping och man har Vladimir Putin här. Alltså det är konstigt.
I slutet av sin studie spekulerar Herfried Münkler i att det växer fram en ny världsordning som bygger på en balans mellan fem stormakter, USA, Kina, Ryssland, Europa och Indien. Det väcker många frågor. En är om Europa i sin inre struktur har förmåga att spela en stormaktsroll när världen är på väg mot förstärkt anarki. Det låter mycket när katterna skiter alltså. Men i alla fall, det är ju som det är nu. Och ja, de flesta människor som läser det där förstår ju då att så där kanske det inte riktigt är alltså. Så nu måste vi alltså rusta upp kärnvapenarsenalen i Europa tills dess att och så vidare. Och då måste ju den här förvaltningsassistansen snabbt på plats. Alltså vi kan väl anta att i ljuset av de här militära övningarna och så vidare nu. Maja. Och så var det väl den där typ med Super Tuesday och sådana grejer. Europa behöver alltså satsa på avskräckning. Konstigt. Konstigt. Och Trump han sa ju det här på i Davos 20 där att man måste förstå att vi kommer aldrig hjälpa er om Europa angrips, säger han till Europa. Och förresten så är NATO dött och vi kommer att lämna NATO, sa han till Ursula von der Leyen. Det var en veckaklocka. Thierry Breton säger att vi förstod att vi är ensamma. Som här är häromdagen återgav händelsen i en paneldebatt i Bryssel som arrangerats av den liberala parlamentsgruppen Renew Europe. Kan man inte lita på Trump-styrt USA då? Von der Leyen, hon vill idag varken bekräfta eller dementera det här samtalet. Men det står klart att det i Europas huvudstäder och bland säkerhetsexperter finns en tilltagande oro för vad som ska hända om Donald Trump ännu en gång tar över USA. Tänk om man redan är befälhavare då. Ja, man kan ju säga att ju längre han kan hålla på desto bättre är det ju. För totaltidens skull. Det kan man säga. Faktiskt. Ja, det vore en katastrof, säger Tysklands försvarsminister Boris Pistorius i slutet av förra året. Trump väntas enligt Pistorius fokusera på Kina och trappa ner engagemanget i Europa. Precis som många räknar med att även demokraten Joe Biden kommer att göra. Jaha. Men vad för jävligt alltså. Det ultimativa hotet om vedergällning och ömsesidig utplåning som enligt många har förhindrat krig mellan Ryssland och NATO alltså. Det är konstigt alltså. Kärnvapenparaplyt alltså. Vecklar han bara ihop då alltså över Europa? Kan det ha något med den upprustningen att göra? Jag vet inte. Trots det här är osäkerheten stor alltså. Det tack vare kanske man ska säga. Och det innebär enligt Tysklands tidigare utrikesminister Joschka Fischer att Europa behöver en egen vedergällningsförmåga inklusive kärnvapen för att möta en granne som Ryssland som styrs av Putins imperialistiska ideologi alltså. Jaha. Och Joschka Fischer har tänkt ut till här nu, så hon har gjort ett utspel i veckotidningen The Site i början av december. En het debatt om för- och nackdelarna med egna europeiska kärnvapen, men också om hur det i så fall ska genomföras. Och ingen ser framför sig att Ursula von der Leyen skulle sitta vid den röda knappen. Men det finns en rad andra förslag. Den viktigaste fotbollen i världen alltså då, för vårt vidkommande, den mytomspunna väskan där koderna för USAs kärnvapen uppges finnas alltså. Väskan med den röda knappen bör cirkulera mellan Frankrike, Tyskland och Polen samt Italien och Spanien, föreslår säkerhetsexperten Herfried Münkler. Carlo Massala vid Tyska Försvarshögskolan vill att
vill ha förhandlingar med kärnvapenmakten Frankrike om ett utökat skydd för Europa. I väskan som alltid ska finnas bredvid USAs president och som kallas för fotbollen. Den verkar, jag vet inte om underlivsporslinen har dubbla eller en hel kanske, jag vet inte. Finns det några bilder på honom här? Ja. Marcus Kaim vid utrikespolitiska tankesmedjan stiftung Wissenschaft und Politik, SVP, säger till SvD att de flesta idéerna som nu cirkulerar är endera orealistiska eller bör ses som långtidsprojekt liknande den europeiska valutaunionen som det tog en generation att mejsla fram. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det här. Det är ju som det är alltså. Lite halv larvigt. Men alltså, för att få upp folk på tå så måste det här bli så här nu alltså. Ja. Och en annan möjlighet är att EU bygger upp en egen europeisk kärnvapenstyrka alltså. Jag vet inte, men det förutsätter en EU-integration och ett slags Europas förenta stater som idag framstår som ett rent önsketänkande, säger säkerhetsexperten Marcus Kaim. Ja, nej, jag vet inte heller, det som är ju helt otroligt. Men som sagt, det går trögt på sista raden alltså. Och en starkare kärnvapenroll för Tyskland liksom. Jaha, ja, jag vet inte med det. Kanske blir jättebra. Men de har ju inte ens kängor till sina soldater. Men nej, blir inte det liksom lite tokigt det här nu? Ja. SCB är ju en faktor för oss svenskar som inte går att överskatta. Nu säger SCB om kritiken mot det här med bankerna då. Så säger de att det krävs folkbildning av bankerna. Ja. Alltså. Ja. Ja, men då borde väl jag kunna få liksom någon liten dusör till bidrag till folkbildningen av då SCB. Det vore ju inte, tycker jag inte verkar för mycket begärt. Eller om de kan plocka fram folk andra på liksom det här planet som kan ha gjort och då ska de ha det. Jag tycker det borde ju liksom en sån grej som det borde ju SCB ta fast. Det finns ju folk alltså som bör premieras för sina insatser i de här sammanhangen. Och om du nu känner att det är viktigt med det här med folkbildning om bankerna och banksystemets funktion och monetärmekaniken och de här grejerna. Ja, men riktigt så är det ju inte. Alltså, utan det är ju, ja, vad man ska säga egentligen. Det är jättebra att bankerna tjänar mycket pengar tycker jag i alla fall. Det är liksom trickle down va. Regnar det på resten så stänker det på klockan och så motsvarande. Nu vet inte jag exakt om det stämmer i verkligheten. Jag vet att det inte stämmer. Faktiskt. Ja. Och kungahuset går från klarhet till klarhet och det visar sig nu att om man har kontakter med kungafamiljen har man chanser att få hyra en av de 350 bostäder som hovet disponerar utan att ödsla tid på att stå i bostadskö. Bostäderna är oftast mycket billigare jämförbara bostäder. Det visar en granskning som Hem och Hyra har gjort. Och 132 kvadratmeter i Gamla stan för 8800 i månaden. Ja, och så vidare och så vidare. Och bostäder på Djurgården och så vidare. Och jag vet inte om det där är jätte, så att säga, positivt för kungahuset att det är. Så det verkar ju nästan som att, som upplagt liksom för, ja, kameraderi alltså. Det verkar ungefär så långt, syftet bakom det där, det verkar vara ungefär så långt ifrån öppenhet och transparens och sådana saker som möjligt. Ja, men det är sagt inte att det där ska tillhöra regeringskansliet då, för det var väl det sista då. Och överhuvudtaget verkar det vara lite Kristersson duktig på det där också med lägenheter.
Var det Sofia? Det var det, va? Ja, just det, det var det. Ja. Han är hemma på det här, så. Kan jag fråga honom om råd då? Och ja, svensk växtförädling och i Hilleshög. Jag vet inte. Vad ska man säga? Hundmaten såg jag där på... Ja, vad heter det? Där åt tanterna. Det är liksom som ett litet lustigt kretslopp. Det är ungefär som man har glassfabrik. Då skaffar man sig... glasskiosker och fryslager och säljer man restaurang, så blir det som ett litet monopol inom hela marknaden. Sådär. Och det där är konstigt. Speciellt. Ja. Och det här med jobba hemma. Arbetsgivarna. Facket. Alltså problemet med det här är att allting alltid har varit helt riggat. Det har aldrig varit någonting, alltså. Inte ens Mello har varit någonting annat än riggat. Och därför protesterar 1000 svenska artister nu mot att Israel ska få ställa upp då. Ja. Konstigt, alltså. Tänk hur tiderna förändras. Det är jättemärkligt alltihopa. Och Ukraina tappra krigare. Ja. Massbedrägerier i vapen sammanhangen. Personalen stjäl pengarna. Några vapen kom aldrig fram. Nej, hur konstigt. Och det är Reuters. Men inte svensk press. Inte så mycket i alla fall. Nej. Faktiskt. Och det här med inblandad i terrordåd när FN-personalen. Men ska han Guterres, det är inte han högste chef där? Det verkar ju jättekonstigt. Ska han lägga sig i? Ska han bestämma vilka som ska utredas och åtalas? Det verkar ju jättekonstigt. Han borde ju behöva hålla händerna på skrivbordet garanterat. Ja. Ja. Annars kommer alla emotse den oberoende utredningen. Ja. Vad händer i det finska valet om det är fusk då? Det är ju konstigt. Eller strular på något vis. Hur ser konstitutionen ut? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Ja. Faktiskt. Mitt förhållande till Sverige har gått sönder, skriver man Svenska Dagbladet. Ja. Pogromen efter, största pogromen efter förintelsen. De där brösttonerna. Hur fan blir det där egentligen? Alltså, den här minoritetslagstiftning. För lika behandling. Det är ändå särlagstiftning. Man skiljer sär någonting från det övriga. Ja. För att de här två delarna ska behandlas lika då. Men det är bara i Sverige sånt där skit går hem, alltså. Det är ingen annanstans. Alltså så det är väl olika formaterade. Men här är det ju så för att Douglas MacGregor säger att det är så. Nej, det är inte så därför. Men han säger att det är på så vis att svenska bara säger nej, men det har regeringen sagt. De har gjort en utredning. Oberoende dessutom. Ja. Den 7 oktober 23 revs mitt trygghetskontrakt med Sverige. Det spelar ingen roll om de politiska företrädarna sa rätt saker. Det är majoritetssamhället
jag och mina barn möter när vi navigerar i tillvaron i levande livet och på nätet. Ja, vad ska man säga? Ja, man kan ju säga att det verkar ju jävligt svagt av, om vi ska ta samerna som exempel. För alla samer kan inte tjäna så där jävla mycket på de som inte, de andra håller käften naturligtvis. Alltså. Mm. Men den breda massan kan inte gärna. Eller kan de det? Vet inte, men det är ändå en ganska stor andel av svensk markyta som det där handlar om. Mm. Och den konflikten kommer att göra sig påminn nu. När SE har luft i bokföringen och de inventerade skogsbestånden inte är på långa vägar vad de har utgivits för att vara i bokföringen värderingsmässigt. Någonting ska stryka på foten. Ja, vi kan ju hoppas på att det blir de thailändska bärplockerskorna. Det kan vi hoppas på att de får stanna hemma eller slipper hålla på sådär. Ja, som sagt, det andra mörka molnet är Donald Trumps framgångar i republikanernas primärval. Han är ingen vän av NATO och har även talat om att ha USA ur försvarsalliansen. Ja, det där är ju fruktansvärt alltså. Öppna för litauiska soldater på Gotland. Ja, vad ska vi säga om det egentligen? Det där är, ja, Gabrielus Landsbergisk. Ja, öppna följt, ja. Som sagt, det här blir jättebra. Och ja, de här stora kryssningsfartygen, de går som en följetong också. Vad ska man med dem till ens? Det är ju speciellt, får man säga. Det har varit lite. Faktiskt. Ja. Och vad är det som sker och varför alltså? Jo. Ett neutralt, avnazifierat, avmilitariserat land under internationell förvaltningsassistans med Sverige som förebild. Det är alltså vad Sverige ska vara och det ska vara förebilden för Ukraina alltså. Ja. Och att det enda Majdan-alternativet var omöjligt genom Tymoshenko där med sina högklackade dojer i rullstolen och så vidare alltså. Och ja, atombomba med hit och atombomba med dit alltså. Ja, att hon skulle vara ett seriöst alternativ, det var ju så uppenbart larvigt att det, ja. Och så var det Newland och fuck EU. Och så var det Persson, Bildt och Eliasson. Ja. Sen blev det Kolomojsk, det blev nazijude. Och så försökte judiska världskongressen att sparka ut honom. Han skulle avjudifiera honom då, det gick inte. Han ville vara jude så det gick det inte. Okej. Ja. Ja. Jag vet inte. Det är helt öppet alltså. Det är dags att säga det rakt ut. 2024 är året då Ukraina kommer att delas, säger den amerikanske statsvetaren Ian Bremmer till Svenska Dagbladet. För med Trump på god väg mot Vita huset är kriget redan avgjort. Experten är övertygad. Ukraina delas i år. Det är inte vad man vill ska ske, alltså, men det är skillnad på vad man önskar och hur verkligheten ser ut, understryker han när han träffar SVD i soffan hos Eurasia Group på 5th Avenue i New York.
Det kan bli så att kongressen inte ens får iväg några mer pengar till Ukraina under den tid som Biden har kvar i år. Just nu ser det ut så, säger Bremmer. Det stämmer ju ganska bra faktiskt. Ja. I veckan så har Trump att han motsätter sig en kompromiss om gränsen mot Mexiko i samma förhandlingspaket som ligger Ukraina-pengarna. Och det blir ingen överenskommelse om säkerhet gentemot Mexiko. Så blir det ingenting. Om det inte blir det, så blir det ingenting för Ukraina. Bremmer är professor i statsvetenskap och pratar ständigt med både amerikanska och utländska ledare och politiker. Och jag har hört både FN och EU-diplomater diskutera samma sak i mer än ett år. De vill inte citeras öppet eftersom det inte kommer att få, då det är inte officiell policy, i nästan något västland och kan uppfattas som brist på stöd för Ukraina. Men för Ian Bremmer, som är expert på global säkerhetspolitik, är bilden nu tydlig för att inte sätta ord på, eller för tydlig för att inte sätta ord på, uttala högt. Hur plågsamt det än är. Alltså, han är flitigt anlitad som analytiker och säljer även sina bedömningar av globala politiska risker till företag och regeringar. Däremot tar han inte ställning till vem som blir president eller vilket parti som bör ha makt i olika länder. Hans arbete går ut på att analysera konsekvenserna av den politik som förs och förutspå utvecklingen. Det han nu tror oundvikligen kommer ske i Ukraina baserar han på två saker. Jag har svårt att se att Ukraina kan vinna tillbaka mer mark och att Donald Trump blir republikanernas kandidat. Att Trump nu är mycket nära nomineringen innebär att han får helt ny status och mycket mer makt. Redan som officiell presidentkandidat kommer han ta del av underrättelsetjänstinformation och på högsta nivå. Och det gör han och vad han säger sen väger ännu tyngre i kongress långt innan presidentvalet avgjort. När det gäller Ukraina är Trump extremt tydlig. Hade han varit president så hade Putin aldrig ens invaderat. Trump beskriver sig som Putins favorit och utlovar en snabb lösning där kriget är över på 24 timmar. Zelensky har redan nu uttryckt sin oro för något i den stilen, att Trump som president skulle plocka upp luren och göra det han säger sig vara allra bäst på och få till en deal med Putin helt på egen hand. Glöm inte heller att Zelensky också är Trumps politiska fiende sedan gammalt, påminner Bremmer. Och det hade journalister nästan glömt. Som nyvald president sökte Zelensky redan 2019 militär hjälp från USA. Det kunde bara han få, sa Trump då. På ett villkor, att han fick den ukrainska åklagaren att inleda en utredning mot Joe Bidens son Hunter. För det, ja, bland annat, blev Trump ställd inför riksrätt anklagad för att ha missbrukat presidentämbetet för personlig vinning gentemot en politisk motståndare. Mm. Verkar gå igen det där, fast åt andra hållet på något vis nu. En oberoende amerikansk riksrevision visade också senare på att Vita huset under Trump olagligen hade stoppat pengar som kongressen redan godkänt till Ukraina. Ja, så därför skingrades de pengarna ändå sen. Så det, ja. Inga europeiska ledare förutom möjligen Orbán i Ungern kommer att ställa sig upp och likt Trump tala om att stoppa kriget i Ukraina i år, tror Bremmer. Men under tiden fram till det amerikanska presidentvalet november kommer mer splittring börja skönjas i Europa. Politiska grupper och organisationer, till exempel i Tyskland och Frankrike, kommer att argumentera hårdare för ett vapenstillestånd. Under tiden kommer Ryssland fortsätta öka luftangreppen mot Ukraina, som får allt svårare att försvara sig när ammunitionen sinar och hjälpen från omvärlden uteblir. Det Ian Bremmer förespår inte en delning av Ukraina där alla parter sitter ner vid ett förhandlingsbord och ens motvilligt kommer överens. Snarare än någon form av skakigt vapenstillstånd där ingen part erkänner någon annans rätt, men där en femtedel av Ukraina fortsätter att vara under rysk ockupation på obestämd tid. Det kommer inte heller att erkännas eller accepteras förutom av några få länder och Trump. Ja. Det är mycket i världen som vi varken erkänner eller accepterar, men som ändå existerar som ett faktum, säger Bremmer. Men det är för mycket, 80% kanske.
Nästan i alla fall. Nej, det blir ju inte. Men de följer med i alla fall. Att Trump blir kandidat utgör ett mycket större problem för Europa än för någon annan del av världen enligt honom. 23 ser han ut som peak NATO det har varit. Alltså, men organisationen kommer få det betydligt värre eller svårare med Trump som president i USA. Trump skiter i NATO som han själv uttrycker det. Och han har sagt att det är en för dyr och onödig organisation. Men oavsett om USA drar sig ur alliansen, vilket Trump har hotat med, så blir osäkerheten kring vad NATO kan och kommer att göra betydligt större bland övriga medlemmar, menar Bremmer. Eftersom USA utgör ryggraden i NATO, själva säkerhetsgaranti med trupper, vapen och kärnvapenarsenal, så har europeiska medlemsländer ett betydligt sämre läge att räkna med för egen säkerhet. Att integrera Ukraina i EU kommer också bli betydligt svårare under Trump, tror han. Ja, det har varit lätt för Europa att vara hyfsat eniga under Biden, men när osäkerheten om USA blir större, USA blir större, då kommer fler länder vilja förhandla fram egna avtal och förmåner med Washington på egen hand. Jag vet inte, kanske det är en grej som Donald Trump tycker han passar för. Det är också Trump vill, alltså han vill ha det alltså, av någon anledning. Mm. På frågan om hoten mot Sverige skakar Ian Bremmer på huvudet. Sverige riskerar inte att bli invaderat i vilket fall som helst. Putin ville ha Ukraina, delar i alla fall. Det stod klart redan 2014. Men han har begränsad aptit för Sverige. Han har begränsad aptit. Ja. För Sverige, att vara med i NATO kommer däremot vara starka säkerheten. Ja. Eller... Vad har de tänkt till? De kan ha tänkt till här alltså. Mm. Ja. Ja. Och bidra till organisationen kommer ju Sverige göra till NATO också. I vilken form som NATO nu kommer att ha i framtiden. Mm. Vet inte. Ja. Lite udda är det faktiskt. Mm. En annan udda pryl, det är ju Olof K. Gustafsson där. Ja, nu verkar det bli livstid, men 2000 år då han skulle få. Ja. Pepe Escobar, ja. Medellinkartellen. Mm. Mm, det var konstigt. Det fanns ju svenskar inblandade där också. En som gick jävligt mycket under radarn finns det. Mm. Varför de inte hittar hans pengar? Ja, men de gick väl inte att följa, antar jag. Det spardes inte. Nej. Nej. Ja. Den som hand om telekominfrastrukturen borde väl i alla fall ha. Mm. Men så. Mm. Och det gör väl någonstans att det är runt... Från 93 till 95 någonstans så kan man nog räkna med att det var inte lika roligt att heta Wallenberg längre då, nej. Inte på alla håll i alla fall. Nej. Så är det ju. Mm. Vi får hoppas att det är riggat på bästa sätt alltså. Ja, kära ni, själen och de här yin och yang bilderna som står placerade så där och funktionen på själen då, funktionen på kroppen, förståelsen för neuromuskulär intelligens, alltså vad är det för någonting? Ja, faktiskt. Självmedvetenhet inkluderar naturligtvis kroppsmedvetenhet. Då. Det innebär kroppskontroll. Mm. Och den själsliga delen där.
Det med religionen. Det här med genus. Många av de här sakerna måste människor börja reflektera över. Så det här folkbildningsprojektet har inte slut en solig dag. Det kanske inte har slut en solig dag eller en annan dag, men människan blir aldrig fullärd. Den blir aldrig fullkomlig. Det finns alltid och kommer alltid att finnas utrymme till förbättringar. Det är ingenting att diskutera om. Så är det bara. Ja. Tänk hur många som har blågula flaggor på sina profilbilder och så vidare. Är inte det speciellt? Ukraina köpte 100 000 granater för 400 miljoner och fick ingenting. Jättestor korruptionsskandal. Hur känns det för de människorna? Fattar de att de är... Ja, de har kört, någon har kört upp ett godståg i VA-gången på dem. Mm. Ja. Det är ju som det är, helt enkelt. Men det är naturligtvis enda gången. Det är inget alls sånt. Och det i sin tur innebär ju någonstans att då blir det lite sagornas och fablernas värld av mycket annat som rapporteras därifrån. Mm. Ja. Jag tänker om Finland förlorade finska vinterkriget. Ja. Och stackars Olof K. Gustafsson. Men han är ju lite på det här med folkbildning. När det gäller bankerna. Samma som Wallenberg har ringat honom också. Mm. De kanske kan gå ihop. Och bidra till folkbildningen. Ja. Sådär. Ja, de kanske redan är ihop. Det vet man ju inte. Och det behöver ju inte naturligtvis innebära att Wallenberg inte gör som man ska. Som sagt, det här med locket på pyramiden är ganska viktigt. Ganska viktigt, tror jag. Mm. Och ja. Nu var det rätt osnyggt det där med Sorosen då. Och 500% räntan där. Jag menar, det var ett teaterstunt som hela världen såg, alltså. Det kan inte bara varit en gapetyp som jag som... Nej, det kan inte ha varit. Det måste ha varit fler, alltså. Mm. Faktiskt. Ja. Mm. Och det visar sig nu att när det gäller de här... migrations... frågan och gränsfrågan, så verkar det nu komma hjälpsamma typer, alltså. Typ som där januari, 6 januari typer. Från fel sida, alltså. För att ställa till kalabalik. Mm. Ja, ja. Jag tror inte det är läge riktigt med sån verksamhet just nu. Nej, nej. Faktiskt inte. Ja. Ja. Som sagt, vi får väl sätta lite litauiska soldater på Gotland, så blir säkert jättebra allting. Ja. Mm. Vad föranledde och vad kom det? Vilka intressen gjorde vad då? I vilket syfte? Första världskriget, vad var det där? Hur var det där med Ludendorff och Göring egentligen och asylen i Sverige? Mm. Ja, du, Göringen började jobba på ABBA i alla fall, det vet jag ju bestämt. Mm. Det vet jag precis. Mm. Alltså, jag vet en massa andra saker också. Men, Ludendorff där. Senapsgas. Bosch. Mm. Ja. Mm. Faktiskt. Som sagt... Ships of the World, USS Arizona. Mm.
speciellt. Ja, kära ni. Det är ju speciellt det här med amerikanska drogkarteller. Människotrafficking. Och så vidare. Det tar liksom inte stopp. Det blir bara värre. Och Sydkorea, konstigt alltså. Undrar om det ska bli så att det enas. Undrar varför det blev delat. Var började kalla kriget någonstans? Ja. Konstigt. Det var ju så, ja. Ja. Är det någonstans på planeten det är tydligt att Sverige spelar på båda sidor om den demilitariserade zonen? Så ja. Men det är ju klart alltså. Ja. Ja. Ja, speciellt alltså. Hur lång tid skulle det ta? Stavlad med Putin innan Ukraina kollapsar och USA slutar betala. De har slutat betala. Mm. Vi snackar inte skitlång tid nu alltså. Det är en händelserik vecka ser ut som. Ja. Oh. Mm. Ja. Ja, som sagt. Och luta bråka eller bli av med rösträtten. Säger EU till Orban. Ja. Och det stabiliserar både NATO och EU. Ja, jag vet inte faktiskt. Vad jag ska säga. Mm. Tito Evry. Hackerattacken. 100 myndigheter och mängd företag drabbades av cyberattacken. Samtidigt nu. Alltså, i de här tiderna. Inte det är konstigt? Ja. Ja. Ja, det är underligt alltihopa nu måste jag säga. Och avslöjade Himmlers storslagna planer för Sverige. Himmler. Mm. Det kom en Sundsvallshistoriker nominerad till årets bokpris alltså. Ja. Säkert var det många som inte visste att Heinrich Himmlers Hitler, Tysklands store ideolog, hade särskilda planer för Sverige. Det är i det storgermanska rike han planerade. Jag vet inte. Lite Jewett kanske. Lite Swedish Match. Lite Felix Karsten. Sen blir det nog vita bussar tror jag då. Och sen blir det någonstans ett skjutfält på Skåne skulle jag gissa på. Alltså. Skulle jag nog gissa på. Mm. Ja, kanske lite förhandlingar med Wallenberg och Hitler. Men CIA-papperna ser inte så bra ut heller. Nej. Nej, jag skulle säga att jag nog förhandlas en bra stund. Alltså, skulle jag nog säga. Mm. Och ja... Mycket har nog skett för att det måste ske helt enkelt. Så är det också. Mm. Ja, och USA till attack mot Viktor Orbán, Ungern skadar NATO. Ja. Spelar någon roll kanske? Mm. Ja. Och Trumps fick ett jättestort skadestånd att betala. Mm. Ja, jag vet inte. Ja, antisemitism och antisametism kanske. Ja. Ja, det enklaste sättet att motverka antisemitism det är att göra klart vad semitism är för någonting och varför semitism väcker sådana starka känslor genom historien. Mm. Ja, man vet ju inte det, liksom. Det är ju jättekonstigt det här, alltså. Ja.
Faktiskt. Ja, tråkigt med när det blir så här tycker jag. Alltså, ja. Och SCA inte bara krossar sin egen bokföring utan krossar förväntningarna och höjer utdelningen. Alltså en popularitetsskapande åtgärd. Ja, vad kan gå fel här egentligen i allt det här som vi står mitt i och inför? Ja. Ja, det är ju... Ja. Och visar sig att Hugh Hefner och Playboy var precis vad det kunde förväntas vara. Hårlocksbusiness. Undrar hur mycket som inte har varit inblandad i allt det här. Vad tror ni? Jag vet inte. Och biljettstopp på sovvagnar och liggvagnar. Och sen började vi med tågförseningarna också. Det verkar svårt med transporterna nu alltså. Det måste man ju säga alltså. Verkligen. Och som sagt, Conny han är på vernissage liksom. Det trodde man väl aldrig. Ja. Men, ja imorgon så får väl inte ni träffa honom i alla fall. Men det tror jag inte. Men det kanske händer något imorgon så då får ni träffa honom imorgon. Så är det. Och det vet inte vi ännu. Det ni får träffa honom på onsdag i alla fall, det är helt säkert. Ja. Det är helt säkert. Och med det, kära vänner, så lämnar vi den här måndagens stilla betraktelse över tillvaron och vad som sker i oss och omkring oss själva. Och sen får ni ha en fantastiskt trevlig måndagkväll, så hörs vi alltså senast på onsdag.